Hey, Jimmy, nu ska vi intervjua dig här med min mikrofon. Och vad tycker du om att göra på dagarna? Oh ja, det beror ju lite på årstid och vad man är i för sinnesstämning och sådär. Är det sommar så vill jag gärna vara ute och hitta på roliga saker och lite annat. Ja, och är din favoritmat? Pizza och sallader och kalops, det är ju lite sånt. Jo, vad är din favoritkaka? Kaka? Det får bli, vad ska det bli? Det här var jättesvårt, jag tror att ha drömmar. Drömmar, det är min favorit. Eller dammsugare. Det är min favorit också. Vad tycker jag om att göra? Laga mat eller städa hela dagarna? Ja, det beror på om städningen behövs, då tar man den i första hand, men annars så får det väl bli laga mat eftersom ja, det ger ju mycket tillbaka, man får ju god mat och ja. Glädjer andra kanske. Tycker du att de här är fina? Ja, de har väldigt konstnärliga blommor, de strålar kärlek och värme omkring sig. Det var bra att höra, men nu tror jag nog att vi får gå in och intervjua någon annan. Hej då, tack för idag! Tack så mycket, ska vi skaka hand? Tack så mycket! Hej hej! Vänta! Nej! Vänta! Jag! Jaha, okej. Nej! Var det rätt nu? Ja! Kom igen! Hej då!